Enda natten den så går blir världen sämre. Säger jag att det är inte bra, för då kan vi göra bättre. Som den vita man har skådat, har han skövlat. Och då säger jag att det är inte bra, för det känns så surt i ögat. För om vi alla tar i, lägg av och gnata och gör någon gest istället. Är det verkligen kanske?